Tjena allesammans, jag har bara lite kort info. Nästa vecka så kommer jag fråga, jag kommer börja med att fråga massa olika youtubers, massa frågor, och ni har chansen att ställa några frågor till de här youtuberna då. Nästa gång kommer jag ha en LSPDF-er, en svensk LSPDF-er youtuber som heter Agge. Och om jag har tur så gör hans polare Rasmus. Också. Men shoutouts då går till Melle, Alvin Tadefelt och Liv Eriksson. Så känt dem, de har premierat på min kanal. Och allt jag också behöver göra för att få en shoutout är gilla, premiera, slå på musikklockan och lämna en kommentar där det står hashtag klar. Så får du, har du chansen att vinna nästa veckas shoutout. Så, och glöm inte den här att ställa massa frågor och sånt då. Så, peace!